Det var en gång en flicka som hette My. Hon var alltid jätterädd för spöken och monster under sängen. Men en dag så kollade hon under sängen och fick syn på hennes katt som låg och rafsade under hennes säng. Kattens ögon lyste gult. Och så sen den dagen var hon aldrig mer rädd för att kolla under sängen.